blev ingen t-shirt. Jo, det blev en t-shirt. Jag får den, kom igen. Jag får den, kom igen. Blev det en t-shirt då? Fick du en t-shirt? Nice, jag får den. Nej. Nej, okej. Ja, du fick ju två. Ge mig den då. Fan. Som fixar i början. Ja, jag gjorde det. 23-1 tror jag. Ja, det är namnen i matchen, absolut bäst. Vad fan? Hur känns det då? Jag menar, jag gett, alltså. Du tog ju nipp till seger lätt den matchen. Jag menar, utan dig, jag menar, då kan det spela som en mot fem. Liksom. Det är ett lagspel, vet du, så jag vann inte matchen själv. Så jag smsar mamma, berättat att du har vunnit.